årets Halvvättern, den tredje i ordningen, kunde stoltsera med bland annat fler deltagare än tidigare. I år hade 3458 cyklister anmält sig. Det kan jämföras med föregående år då cirka 3000 var anmälda. Så utvecklingen för Halvvättern är i en klart positiv riktning. Hallå där, du ska starta i Halvvättern första gången efter att ha kört 5 stycken tjejvätten. Hur känns det här? Ja, det känns som underbara förutsättningar med det här strålande vädret. Men lite nervöst är det för den längre sträckan. Ska du köra på tid eller ska det bara bli mysigt att ta sig runt och titta på naturen? Jag ska ta mig runt, men jag ska inte stanna för mycket. Men jag ska ta mig runt, absolut. Det tänker jag. På söndagarna så träffas vi i Vidåsparken. Och ja, vi har varit 130 stycken som mest. Och delar in i 3 olika folkgrupper, 24, 27 och 30. Och det är ett snitt vi ska komma hem med på kväll, eller på eftermiddagen då. Och nej, det verkar komma mer och mer, så i år är det mycket tjejer som har kommit också. Så det är roligt. 130 stycken samlade en söndag, det är många. Ja, det är maffigt, det är trevligt. Så. Och nu är det Halvvättern och även Vätternrundan som gäller. Ja visst, nej, nu så är det lite härlig känsla att ge sig ut och köra. Det är nu det gäller liksom, det här vi har tränat för nu. Bästa minnet från träningen? Det är väl när man lyckas att få en grupp att funka perfekt. Det tycker jag. Det spelar ingen roll vilken grupp det är, men när det funkar allting bra, då är det roligt tycker jag. 50-tal medverkar i Halvvättern? Ja, ungefär så är det, ja. I found 6 guys from Singapore. What are you doing here, all the way from Singapore? Oh, actually we are here on a training exchange program. And we heard of this Vätternrundan, and we sound so interested in this event. So we decided to give it a try. We lovely to have you here. So are you competing against each other or? No, I think we are brothers in arms, so more or less we will stick together. Bye. Bye bye. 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 Du är här och cyklar 15 mil. Det är väl ingenting för dig som har gjort varit med i Robinson? Nej, det är ju inte det. Men fråga mig när jag kommer tillbaka. När jag har gjort det så kan jag säga ett ärligt svar. Just nu har jag bara mest peppad. Hur mycket har du tränat innan? Mycket spinning och för lite på cykel kan jag känna. Du ser pigg och glad ut ändå. Ja, det ska bli jättekul. Lycka till och stort grattis på födelsedag. Tack så mycket. Vi är laddade, vi är klara. Vi måste bli klara. Vattenspara. Vattenspara. Det började på bästa tänkbara sätt för deltagarna i den tredje Halvvättern. Solen strålade från en blå himmel och temperaturen låg på behagliga 10 grader. Under dagen växte lite moln fram som gav cyklisterna skön svalka tillsammans med en försiktig vind. Det var med andra ord ett perfekt cykelväder. Regndroppar här och där på eftermiddagen fick dock årets deltagare ta emot. Men det var inget som dämpade den sköna stämningen ute på den natursköna banan. Kallad mördarbacke. För min del i alla fall. Inte för alla. Som det ser ut. Hur mycket har du tränat då? 70-80 mil. Ja, det ska ju räcka. Ja.
Eller? Ja, men du kan få låna mina knän. Halvvätten är för den som hinner med att ta in alla intryck en bana full av natur- och kulturhistoriska upplevelser. För andra, ett lopp där man enbart ger järnet. Och för ett antal, en lagom uppvärmning inför årets Vätternrunda. Men säg den som inte tjusas av den bedårande utsikten, till exempel vid Ombergs västra väggar. Tjejer, nu har ni kommit upp till toppen på Ombergs västra väggar. Vad säger ni om utsikten? Ja, det är jättefint, eller? Ja, det är värt alltihopa att bara få se det här. Så det är absolut värt att stanna då? Ja, det är det. Ja. Det är en ursäkt att stanna och vila lite extra. Ja. Är det bra stämning ute på banan? Ja, ja. Det är mycket skratt och eller sådär. Det är det faktiskt. Även när det är som tyngst så skrattar folk. Så det är roligt. Hi guys, what has happened here? Hey, just broke the chain in the middle of the coat. So yeah, nothing impossible to do to repair, and we don't have the tools, so we are trying with some stone. Well, you got to use what nature's got. Yeah, exactly. But, and you come all the way from France? Yeah, exactly. Just for the weekend, actually, and then we will spend some days around the Vätern. But we come for the race this year, first time, and nice weather.